vända hit och hit, försöka hjälp. Så säger jag välkommen till Mikael Junelius som är ordförande i Svenska narkotikapolisföreningen och Berner Stålenkrantz som är ordförande i Svenska brukarföreningen. Får jag fråga dig först, varför är det så att 9 av 10 som polisen tar för narkotikabrott är brukare och langarna går fria? Det är inte riktigt en rättvisa bild som jag ser det, utan tittar man på polisens resurser sedan 2005 så har vi haft en förminskning, försvagning av antalet specialiserade narkotikapoliser, och det har i sin tur lett till att det blivit färre ingripande beslag. Men statistiken såg ju likadan ut före när ni hade era specialpoliser. Absolut. Men det som har skett är att vi ökat i volym avseende rapportering av ringa narkotikabrott, och det har sin förklaring i att polisen får larm till olika händelser, kan man våld, misshandel, stölder, och i samband med detta så uppdagar vi ett narkotikabrott som vi då rapporterar. Mm. Vad skulle hända om narkotikainnehav avkriminaliserades, om det inte längre var kriminellt att bära narkotika på sig? Alltså, som jag ser det så är det en påföljdsfråga i den här avkriminaliseringen. Men för mig som narkotikapolis innebär det att det blir en ökad tillgänglighet, så blir det ett ökat missbruk. Och då blir det blir inte bra i en stor samhällsstruktur. Mm. Berne Stålenkrantz, vad skulle du säga att effekterna skulle bli av en avkriminalisering? Ja, det skulle ju bli mycket bättre. För det första skulle ju polisen få resurser till att göra det de ska, tycker jag. Gripa smugglare och langare och tillverkare. Och att frigöra resurserna då till socialtjänsten, att bli socialarbetare som de en gång var tänkt att vara. Vara ute på gator och torg och hjälpa våra kamrater. Vad är din förklaring till att statistiken ser ut som den gör nu då? Att det är nästan bara brukare eller missbrukare som grips av polisen? Ja, jag tror ju att det handlar om att upprätthålla statistik. Jag menar, det gäller ju även för polismyndighet att visa att det finns brott för att få budget och få mer pengar. Mm. Jag menar, det är ju en polis i vår Nyköping, Norrköping, som till och med JO-anmälde sin myndighet på grund av jakten på brukare. Är det en statistikfråga att gripa småbrottslingar? Nej. Det är en strategi. Vi ska jobba både i det lokala problemmiljön med missbrukare. Självklart ska vi jaga även någon som langar och för in narkotika. Men det ena behöver inte utesluta det andra. Ska vi komma åt den gränsöverskridande brottsligheten så måste vi någonstans ha ett bruk, ett olagligt bruk av det ringa brottet som kan leda oss till att få de större beslagen. Mm. Det finns en tänkt kedja i rättegångsbalken som vi ska följa. Men kedjan blir ju också att för varje brukare ni tar, för varje dos ni tar, så tvingar ni ut tjejen att jaga torskar, killarna att jaga nya pengar. Det går flera timmar att få upp de pengarna, och toleransen då minskar i kroppen och risken för överdoser ökar dramatiskt. Du menar att det blir fler brott om polisen griper en narkotikabrukare? Det är inte så att man åker hem och säger tack till polisen. Vi ska få en röst till. Så här säger kriminologen Henrik Tam om att polisen griper så många missbrukare. Det innebär bara att man trakasserar brukare. Vi kan inte se att det har någon effekt på vare sig den tillfälliga konsumtionen eller på det tunga bruket eller det allra allvarligaste, nämligen dödligheten i narkotika. Mikael Junelius, håller med om det där? Det blir ingen effekt av att gripa brukarna. Jag ser det som två delar. Polisen ingriper, rättsväsendet ingriper. Samtidigt parallellt med detta så ska vi kunna, inte polisen erbjuda, utan det ska finnas en möjlighet till vård och omsorg. När jag jobbar ute på fältet så hade vi socialsekreterare som var med i våra spaningsgrupper. Det innebar att vi som poliser kunde genomföra vår undersökning. När vi var färdiga så tog socialtjänsten över och kunde knyta an personer som ville ha hjälp och kunde få hjälp. Och det var väldigt framgångsrikt, och speciellt då mot unga förstagångsmissbrukare. De finns, men de finns inte så tätt som de fanns då, dessvärre. Ja. Men om det hade varit bra så hade ni ju fått fortsätta. Om Absolut. Det hade gett resultat. Men förmodligen gav det inte det resultat. Det kostade förmodligen mycket, mycket mer än vad det gav resultat. För jag tvivlar på det där att man får höra att polisen hjälper oss. Jag håller med Henrik Tam fullkomligt. Det är bara att jaga hemlösa, att jaga tjejer som är prostituerade, det är ren trakasseri, för de tvingas ytterligare brott. Men unga människor som är i farozonen, men vi kan ju två saker samtidigt. Är det inte bra att polisen griper in där? Ja, men okej, det är väl jättebra att de vill ha låga siffror på niondeklassare som testar narkotika. Men de unga växer upp. De unga växer upp, och gruppen problematiska brukare är procentuellt sett stort i Sverige. Och titta sen på överdödligheten, som är ett
enormt problem. På vilket sätt skulle polisens arbete försvåras om det blev en avkriminalisering? Jag vill först kommentera det vad Tam säger. Det är oerhört osakligt och kränkande att han påstår att vi bara jagar vissa människor. Jag vet med min 20-åriga erfarenhet av bara narkotikaområdet att narkotikan, det drabbar alla. Drabbar alla förorter, alla samhällsklasser och alla individer. Mm. Det är inte så enkelt som han säger. Vi har ont om tid nu, men på vilket sätt skulle ert arbete inom polisen försvåras av att man avkriminaliserade narkotikainnehav? Dels det juridiska jag har beskrivit tidigare. Vi skulle få svårt med tvångsmedel mot de som då de facto inför narkotika till Sverige. Och jag anser att i Sverige, och många med mig i Sverige, att det inte ska vara lagligt att knarka. För då får vi den här överdödligheten på olika håll och kanter. Men det är ju inte samma sak att avkriminalisera det egna bruket. Det kan ju inte försvåra att ni griper smugglare och langare. Det är ju två helt skilda saker. Mm. Ja, jag hör att det är långt emellan er. Tack båda två för att ni kom och debatterade Aktuellt ikväll. Tack ska ni ha. Tack själv.